Kanal 5s text-tv sida 800. Bobby här igen. Och jag vill tacka än en gång för eran text-tv sida 800. Tack, tack! För gissa om jag fick fet napp när jag chattade med några coola tjejer på text-tv sida 800s telefonchatt. Sen skickade jag några snygga bildhälsningar och loggor från sidan 800. Och sen dess har det pipit i fickan mest hela tiden. Så tummen upp för text-tv sida 800. Med varma hälsningar, Bobby. Vi hörs! Jo, du har det för mig. Personligen har du det. Kanske jag skulle vita kamelen. Du, vi har för lugnt. Tror du det? Ja, men du, Stig, gå härifrån. Villa Medusa, imorgon klockan 9 här i Kanal 5. Nej du Martin, här blir ingen fett på sylen. Fråga Olle, programmet som bara handlar om sex, imorgon klockan 10. Alldeles strax så kommer vi att spänna fast dig i den här lådan. Och sen tänkte vi att du skulle få sällskap. Det gäller alltså för dig att ligga fastspänd tillsammans med de här råttorna i 5 minuter. Då startar jag tiden nu. Mullvaden, torsdag klockan 8, här i Kanal 5. Filmen i Kanal 5. Han anklagas för mord. But I didn't do this. You gotta believe me. No, I don't have to believe you. I don't care. I'm your attorney, which means I am your mother, your father, best friend and your priest. Han har utsatts för något fruktansvärt. Good. Jesus Christ. Men vem är han egentligen? The fuck are you? The fuck are you? Hey, dude! Where is Aaron? Aaron's crying off in some corner somewhere. You scared him off. You gotta deal with me now, boy. Do you understand me? Do you understand? Aaron! Aaron! Edward Norton. He didn't do it. Aaron has no idea what just happened in there. Och Richard Gere I Oscar-nominerade Primal Fear. Toppfilmen lördag klockan 9 här I Kanal 5. Snart är det dags för den årliga skönhetstävlingen Miss World. Nu visar vi ett införprogram som presenterar kandidaterna och deras förberedelser inför tävlingen. I år kan du vara med och utse vinnaren genom att vara med och rösta. Mer information om hur du röstar hittar du på kanal5.se. Miss World, du väljer. Fredag klockan 8 här I Kanal 5. Say something. Anything. Kanal 5 presenterar stolt onsdagarnas egen tungviktsmästare, Mr. Niles Crane. Oh, I'd love to hear you say that. We're gonna have the best time. Dr. Niles Crane, Fraser's brother. This is my brother Niles. Niles? Niles. Shut up, Fraser. I am wounded. Ta-ta. Just keep moving. Onsdagar klockan 10. Take a chapter from my book. That spider's still around. He's not in his corner. He's not in his corner. He came so close. What did you say? Niles? Niles? Yes, darling. You're a hypocrite. No. No, you're mistaking me for someone else. Fraser på onsdagar klockan 10 är I Kanal 5. Alltså onsdagar klockan 10. Yeah, I'll never forget where I was when I heard the news. Sure,
want to dig around. I'm a man of means by no means. King of the road, I know every engine and on every train. And all of the children and all of their names. And every time they're hustling around, there's ain't like there's no one around. I see trailers for sale. Anything you say, can't believe it.